situation eller vid pågående brott och andra akuta händelser, ring istället 112. If you're in need of emergency assistance, please dial 112. For help in English, press 5. Säg kort vad du behöver hjälp med. Vad gäller ditt ärende? Brott. Okej, anmälan eller frågor om brott? Anmälan. För snabbare service, ange ditt personnummer. Knappa in numret, 10 siffror. Avsluta med fyrkant. Tack. För att förbättra polisens service skulle vi vilja ställa några frågor efter samtalet. Om hur du upplevde kontakten med oss. Det tar cirka 2 minuter. Om du vill delta i undersökningen, tryck 1. Om inte, tryck 2 eller vänta kvar. Ditt samtal kopplas nu till en av våra handläggare. Ja, hej. Hej. Sa du Anneli, ja? Ja. Ja. Jag heter Ditta Retuman. Du ser mitt personnummer, ja? Mm. Ja. Hur kan jag hjälpa dig? Jag tror att vi har pratat med dig, Anneli. Jag känner igen din röst och namn. Det var första gången vi anmälde Åkes brottslighet vid Åkes bortgång. Då tog mig en timme för att få det här diarienumret som jag kommer ge dig nu. Mm-hmm. Då ska vi se. Då ska vi se. Ja. 5000. Då tar jag. Mm. Ja. K754. Vad sa du? 2? K. K som K. Kalle. Ja, okej. Okay. Ja. Mm. 154. Mm. 0020. Mm. Sträck 19. Mm. Vad kan jag hjälpa dig med nu? Ja, så det gäller bortgångne. Och han... Vi har ju obduktionsresultaten har inte ens kommit på 48 dagar av hans bortgång. Ja. Och vi hade minnesstund för honom igår. Okej. Okay. Ja. Och jag har fört kommunikation med hans syster. Ja. Men hon är i Kanada och hon är rädd för kostnader och så. Men... Det finns flera trådar som tyder om att det har varit att det här handlar om mord och vi begär polisen omedelbart ska stoppa kremeringen och utföra rättsmedicinsk obduktion. Och jag har 17 andra människor från minnesstunden som kräver detta. Jag kan ge deras namn och telefonnummer. Du, vänta på lite. Jag ska gå och prata med förundersökningsledare. Ja. Tack.
Så, sen behöver vi ju ringa till Skogskyrkogården också. Skyddande av brottslingar är ett brott enligt 17 kapitel 11 paragrafen brottsbalken. Brottet kan bestå i att man hjälper den som begått ett brott undkomma eller genom att undanröja bevis. Den informationen kan jag lägga till i ärendet. Men ärendet kommer ju vara sent. Ni har ju inte agerat och jag ringde första gången. När var det? Ser du det? Ja, den här anmälan gjorde det ju den 6 december. Eller hur? Det är 2 veckor sedan och ni har inte påbörjat det här utredningen. Nej, jag tar ju bara upp anmälan. Jag gör ju inget annat. Så jag tar inga beslut, jag gör inget sånt. Så att jag kan inte svara för den delen. Men Anneli, vad är ditt... Du är polis, eller? Nej. Du är inte det? Nej. Du är bara en administrativ handläggare, eller? Ja, jag är civilanställd. Civilanställd är du? Ja. Och vem har anställt dig? Polismyndigheten, va? Ja, precis. Vad har det med saken att göra? Precis. Och vad är ditt hela namn? Vad är det för? Ja, men för jag vill anmäla brott som du har begått enligt brottsbalken 17 kapitel 11 paragrafen. Vänta, du ska få prata med förundersökningsledare. Det är ju undanröja bevis. För skyddande av brottsling döms också den som undanröjer bevis om brott. Som är medverk. Ja, det är medhjälp till mord därtill.
Det var ju gudarnas gåva att jag fick tala med samma civilanställd. Och det är så här de gör. De... God morgon, det var Kent Billqvist, förundersökningsledare. Ja, vad härligt. Vad sa du heter? Jag heter Kent Billqvist. Kent? Ja. Billqvist? Ja. Med Q eller med K? Ja, men det har ingen betydelse. Vad är ditt ärende? Du vill anmäla någonting angående det här, din före detta bekant som du anmälde här i förra veckan, eller? Ja, den anmäldes 6 december. Ja. Och Åkes kvarlevor är redan på kremeringshuset. Och ni har inte stoppat det här, fast vi har anmält att mordutredning ska göras och rättsmedicinsk obduktion ska utföras. Var dog han någonstans? Dog han på sjukhus? Ja, det gjorde han. Ja, då är det sjukhuset som är ansvarig för det. Då får du vända dig till IVO. Nej, det stämmer inte ifall det kan hända att det pågår organiserad brottslighet på sjukhuset. Ja, men finns det en anmälan, en polisanmälan angående hans dödsfall? Det gör det. 6 december redan, och det är därför jag vill anmäla... Ja, men nu frågar jag om det finns en anmälan. Är polisen inblandad i dödsfallet? Inte att du är inblandad, utan är polisen inblandad i Åkes dödsfall? Det vet inte jag. Det kan hända. För ni försöker ju dölja det här nu, och ni medverkar... Nej, till... jag döljer ingenting. Nej, men Anneli har ju varit medverkat i det här att röja undan bevisen, för ni har inte startat... Det som vi har begärt. Utredning. Sedvanlig utredning. Ja, men vem är du då? Är du någon anhörig till honom eller? Ja, visst. Vi har ju... Vi har... Är du anhörig till Åke? Inte att du känner honom? Ja, jag är anhörig till Åke Karlsson. Hur då? På många olika sätt. Ja, men antingen så är man anhörig, antingen är man en dotter eller är man gift med vederbörande eller så är man någon barnbarn och så liknande. Man kan inte bara känna någon och tro att man är anhörig. Så här är det, att vi har skickat till polismyndighetens registrator även beslut från åklagaren och polisen. Vad är det för beslut? Det ankom till er 17:e. Till polismyndigheten om att rättsmedicinsk obduktion ska genomföras och kremeringen ska stoppas innan det är gjort. Men ingen gör någonting. Det här är helt otroligt. Ja, men då är det ju anmält på något annat sätt då, utan att du har gjort någon anmälan då. Ja, men det är ju men vi har urfolksting här. Och vi har våra egna åklagare och polis ämbetsmän. Ja, men då får du vända dig till dem då. Och, men... Vi kan inte göra någonting. Har du egna åklagare och egna polismän, då får du vända dig till dem. Men polismyndigheten, ni har ju... Ja, men det, ni jag, har ju han, övertag, jag, ni har han, övertagit, ni har övertagit. Men har du egna åklagare så vända dig till dem då. Då behöver inte vi bli inblandade här. Men ni har tagit alla pengar från urfolket. Ni sitter på skattekistan och ni ska utföra de här uppdragen. Vilka vi? Ni, polismyndigheten. Och vi tar Åkes pengar, eller ni dina har pengar. Tagit alla skattepengarna. Nej. Och ingen ger till urfolket öre. Det där är en helt annan fråga. Ja, så vi ska inte gå i den frågan, nu Kent. Pratar du om och nu ska vi stoppa. Nu ska vi stoppa att ni röjer undan bevisen på att det är mord begåtts på Åke. Ja, jag har inte röjt undan något bevis. Nej, men det har ni gjort. Anneli har inte fixat det. Du har gjort en anmälan på det här den 6 december. Vad är det du vill tillägga idag? Jag har tillagt redan, Anneli hoppas ha knappat in det här, att Åkes kvarlevor ligger redan på Skogskyrkogårdens krematorium. Ja. Och ni ska stoppa den där kremeringen och utföra sedvanlig rättsmedicinsk utredning. Ja, men det bestämmer inte jag. Och vem bestämmer det? Det är inget poliserat ärende, utan har du på sjukhus är det sjukhus du får vända dig till. Men förstår du hur lätt det är då att organisera organhandel, människokvarlevohandel? Ingen har sett kroppen överhuvudtaget.
Ingen av anhöriga är nära vänner. Det är industrialiserad brottslighet. Ska vi anmäla den också nu? Nej, det har jag. Du, Anneli skriver en anmälan på det du säger idag. Hon har uppgifterna. Hon kommer skriva en anmälan på detta. Nej, men jag måste skriva anmälan på er båda att ni röjer bevisen nu. På mordet. Vi röjer inga bevis. Vi har inte med det här att göra ens. Men det, ser du vilket systemisk brottslighet det pågår? Ja, men om du har en egen åklagare så får du vända dig till dem och begära men det räcker inte när ni har tagit hela skattekistan. Hör du vad jag sa? Du får vända dig till åklagaren och begära överprövning på ärendet i så fall. Jaha, medan ni förhalar igen brottsbevis. Jag har inte tid att prata med dig mer. Jag har lite annat att göra. Nej, du ska stoppa det här krimeringen, Kent. Det ska du göra nu. Jag kan inte stoppa någonting. Du vet visst hur man gör. Jag är bara vanlig polis. Men hur gör man det? Hur? Vad är det om dig och god jul? Jag har inte tid att prata med dig mer. Hej då. Ser du vilka brottslingar ni är? Hej då. Ni är visst brottslingar. Och han bara lägger på. Det är helt otroligt.